Vi hoppas att ni har haft en riktig hård och arbetsam vecka, så ni verkligen förtjänar att få njuta av lite grann i örat. Och till er där hemma, framför apparaterna, så kan jag bara säga att höj ljudet lite grann på tv-apparaten, för grannen sitter i alla fall på samma kanal. Hjärtligt välkomna ska ni vara hemma. Våra första gäst är förstås väldigt, väldigt hemlig. Det är väl ingen som läser tidningarna på Herax. Och det är ingen mindre än... Håll käften! Håll tyst. Operan, va? Den är där borta, va? Okej? Okay? Fint.